Jag har skaffat mig en bra grundutbildning. Jag är civilingenjör och civilekonom. Och sen har jag alltid sökt mig till jobb och arbetsplatser där jag kan engagera mig. Därför att jag tror att det grundläggande är att man tycker det är roligt att jobba och roligt att gå till jobbet på morgonen. Och jag vaknar varje morgon och tycker det är himla skoj att gå till jobbet. Sen det jag gillar då med Nasdaq OMX och Stockholmsbörsen är att Stockholmsbörsen är det finansiella navet i Sverige. Det är dödläckert. Det andra med Nasdaq OMX är ju att det är ett internationellt företag med allt vad det innebär. Det innebär resande, det innebär nya kulturer och det innebär en möjlighet att få vara med och påverka och driva hela världens finansmarknad. Ja, det är läckert. En stor motgång har ju då varit att jag förlorade jobbet i samband med att den regering jag jobbade för slutade. Och det tyckte jag var rätt jobbigt, därför att jag trivdes på jobbet och tyckte det var roligt. Och det var också en sån väldig fart. Så vad jag då gjorde, det var att jag gick upp till universitetet, knackade på min gamla professors dörr och så frågade jag, får jag sitta här och läsa på? Och då satt jag under ett år för att lugna ner mig, men också för att läsa på. Och jag tycker jag kom ut ganska bra av det. Men jobbigt var det till en början. Ja, säkert dåligt. Alltså det är ju svårt. Att, med den typen av jobb jag har så är det höga krav på en. Och dessutom familjen är ju också liksom krav. Och jag tror väl att jag egentligen gör fel på bägge hållen. Jag försöker och gör så gott jag kan. Jag hämtar på dagis ett av mina barn minst en gång i veckan. Och så försöker jag undvika att jobba för mycket kvällar och för mycket resor. Men det är ingen lätt balans. Jag tror att vi letar framförallt efter människor som har en god basutbildning och en god kompetens i det de ska göra. Men sen letar vi också efter det lilla extra engagemanget. Att kunna vara med och driva innovation. Den kombinationen. Solid grund att stå på, men sen våga liksom testa därifrån. Jag tycker det är viktigt att slutföra utbildningen. Skaffa dig en grund att stå på. Sen så tror jag det är viktigt att du söker dig till ett jobb där du känner liksom ett engagemang, en passion. Därför att om man tycker det är roligt att gå till jobbet, då gör man också ett bra jobb. Och vårt företag är ju inte, men Stockholmsbörsen är ju svensk del, men Nasdaq OMX är ju ett stort internationellt företag. Och det innebär att då ska du verka i en internationell miljö med allt vad det innebär, med kulturkrockar, med språk och allting. Så kombinationen är, börja med och slutföra din utbildning, håll utkik på arbetsmarknaden och sök de jobb där du känner att du kan föra in ett engagemang.